denna sommar på bio. Amy Diamond är Kung Fu Pingu. Ja, det första jag tänkte när jag fick frågan om jag ville vara med i Kung Fu Pingu var bara, när börjar vi? Alla bär en hjälte någonstans inom sig. Alla har en uppgift som är sin. Ingenting är omöjligt för den som tror. Inget är för svårt för en pingvin. Kung Fu Pingu. Kung Fu Pingu. Kung Fu. Slaget har börjat, tiden är här. Fiendens smörja. Inspelningen av Kung Fu Pingu har varit otroligt krävande, både fysiskt och psykiskt. Det beror nog mest på att jag har varit väldigt noga med att säga att jag vill göra mina egna stunts. Egentligen om vänskap, om att övervinna sina rädslor och vara sig själv i alla situationer. Och att även den minsta pingvinen kan göra en stor skillnad i världen.